Hej allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Och idag så är det ingenting mindre än Makeup Revolution. Och den här lilla jäveln, hörni, för det första så är den så jävla mycket tejp på den. Har vi öppnat, jag tror att vi är på sjätte eller sjunde året typ, där vi har öppnat Makeup Revolutions adventskalender. Och om jag ska vara helt ärlig så börjar jag fucking bli färdig med det här märket. Och då är jag skittråkig tycker ni då, så här ser den ut på insidan. Varför då? Jo, för att de här kalendrarna har exakt samma innehåll varenda jävla år. Man bara, ni är ett av världens största sminkmärken. Och ändå så kan ni inte plutta ut en adventskalender som är annorlunda året innan. Jag blir fan provocerad. Med det sagt så har också Revolution massor av andra kalendrar. Typ såhär, I Heart Revolution, Revolution Pro har en och så vidare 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 och så vidare. Och jag har bara fått tag i det här än så länge. Vi får se vilka mer jag får tag i. Det brukar vara svårt att få dem till Sverige och de säljs inte här och så vidare. Men ibland så lossnar det och jag får tag i fler. Men så här ser alltså Revolutions ut. Och den här är absolut under inga omständigheter, det vet jag redan, dålig. Jag blir bara, wow, det är det här jag menar, jag kan ta en uppställd så här. Jag kan bara inte låta bli att bli provocerad. För att det är nästan i princip samma kalender varje år med den här kalendern. Med det sagt så är den aldrig dålig, det här är en ganska billig kalender. På de svenska webbshopparna, jag köpte den här på Makeup Revolutions egna hemsida och betalat tull. Och då blir den inte jättebillig, men den brukar finnas på typ sen, ni vet, Lyko, du vet lite sånt här. Jag kommer länka den sen när det finns att köpa, men kan inte vänta så givetvis gå till Revolutions hemsida. Men den brukar kosta kanske strax över 500-600 spänn. Och det är väldigt bra för den här typen av kalender tycker jag. Men det jag sagt, den är väldigt gullig i år, jag gillar den rosa och svarta och så. Det är nästan som att de visste att det var ett Barbie-år i år. Nu ska jag sluta tjata och öppna den här kalendern ifrån Makeup Revolution. Och vi tar lucka nummer ett. Och i lucka nummer ett så har vi någonting. Det är någonting, ja. Lip gloss, gissar jag. Åh herregud. Nu ska jag då prassla med den här. Det är Makeup Revolutions Lip Oil i Elixir Power. Och de här jävla lådorna måste jag sätta tillbaka, annars går det inte att ställa undan sen lådan och spara. Det här är en fullstorlek läppolja. Åh, oh, oj vad gullig och söt. Doft, väldigt stark. Luktar typ lite peachigt typ. De brukar vara väldigt vaniljiga, det var inte den här. Men det är alltså en läppolja i fullstorlek. Väldigt käckt, måste jag säga. We are not angry at all about that. Lucka nummer två har bara vävet till. Som sagt, en del kalender är bara så här. Jag kände samma sak när vi pratade om klinik nyligen och så. Att det är så här, jag försöker tänka, okej, nu tänker vi bara på det här året och så vidare. Men ibland blir man bara såhär, men snälla, jag har öppnat den här varianten av den här 5 år i rad, 7 år i rad. Det är liksom ett jävla skämt ibland. Speciellt ett så här stort företag som Makeup Revolution är. Att de inte gör roligare kalender. Men de måste ju obviously sälja bra. Annars hade de inte fortsatt göra det. Nu dreglade jag lite. We got lipstick. Vi har en muted red. Vart någonstans är den här muted red? Lägg av, det är beige. Den är jävligt fin, men den är fan inte muted red. Fullstorlek. Läppstift, eller är den muted red? Nej, det är den fan inte. Den är beige. I ett vanligt läppstift står det. Stör mig som fan på namnet. Den ser också väldigt annorlunda ut så här. Fin färg, jättefin färg. Jag fattar bara inte varför det döper inte muted red. Två stycken luckor, vi har två fullstorlekar. Det gillar vi. Look at this sweet. Vi kommer få ögonskuggspalett i 25. Det är sen gammalt. Tre. Jag letar efter två men jag har redan öppnat nummer två. Okej, okay. Lucka nummer tre. Åh nej, jag kan inte gissa i någon av de här innan. För det är sånt jävla prasselpapper runt varenda jävla produkt. Det kommer Fredrik inte bli glad över när han får städa det här golvet sen. Det här är Opulence Cream Eyeshadow. Det är alltså en krämögonskugga som är skimrig. Den går från rosa till guld skulle jag vilja påstå. Jag inser också här på min telefon att jag inte har tryckt på stör i. Och det kan ju bli väldigt tråkigt om en minut när någon ringer. Det är typ en roséguld skulle jag kalla den. Men den går alltså från typ rosa till typ peachigt eller guldigt. Superfin krämskugga. Jag har testat dem där någon gång men inte de senaste åren. Så det är kanske det vi ska ta med oss och testa igen. Testa smink från adventskalenderna. What do you think? Lucka nummer 6. Här har vi något. Oj oj oj. Utan jävla papper i alla fall.
Är det mascara då? Bryngelé tror jag det är. Ja, oh, brow gel clear. Som sagt, Lord have mercy. De beställde säkert det här för 3 år framåt samtidigt. Bara, hej, vi vill ha 300 000 enheter av den här clear brow gelen. Och sen lägger vi den i alla kalendrar tills det inte finns någon stopp. Det här är i alla fall ett genomskinligt bryngelé. What do you want me to tell you? It is nice. It really is. Really, really is. Lucka nummer 5. Ni får ta mitt humör med en nypa salt. Klockan är mitt i NASA när vi spelar in det här. Och Maggisen är trött på Makeup Revolutions för shizzle. Där är lipgloss. Det är ett genomskinligt lipgloss. Det här är samma också som de har alltid. Det är det genomskinliga lipglosset som är bra faktiskt. Jag har använt säkert genom åren 2 tuber av den här. It's nice. Den heter färgen, heter Glaze. Vi har i alla fall 5 stycken fullstorleka produkter. Det har det inte alltid varit. Det ska Revolution ha. De har inte alltid varit i fullstorlekar alla år. Så det ska vi faktiskt ha en jävla eloge för att de i alla fall har steppat upp sitt game. Därför har de också givetvis höjt priset. Men jag tycker att det är mer värt än att få massa såna här små skittuber. Det är inte alltid kaos, det är inte alltid dåligt. Ibland tycker jag om det, det beror lite på hur det är executed. Men i Revolutions fall så var vi bra trötta ett tag. Det är inget i den här eller? Den är tom. Ska öppna från andra sidan och se. Nej, nej. Det är något litet skit här. Det är en penna. Shit vad den satt inklämd alltså. Det var inget som skulle skaka sönder här inte. Det här är Revolutions eyeliner pencil i svart. Alltså en svart vanlig kajal. Och de här till exempel har varit så här minisar genom åren och så. Och den här är också i full storlek, vilket är fett nice. Och det här kommer ju, det kan jag ju säga redan nu, det här kommer vara den perfekta kalendern för någon som börjar med smink. Någon som vill uppdatera sin, alltså förstår du, man har dåligt med smink, man behöver uppdatera stora delar liksom. För att kvaliteten är egentligen inget fel på, speciellt inte när vi pratar om priset. Men det här är liksom inte för så här makeup-älskaren som redan har massor utav smink. Utan det här är för makeup-älskaren som bygger sin kollektion, har en, du vet, behöver uppdatera sin sminkväska och så vidare och så vidare. Inte liksom för nörden som redan har 600 av varje. Vi har en puderpuff. Det har jag aldrig sett i en adventskalender från Revolution innan. Och den här är så jävla rip-off på L.O. Cosmetics puff. Den här ska jag spara och jämföra. Den här är en sån jävla rip-off. Jag kan se dock, min är redan sönder. Oh my god, min är redan sprucken, ser ni här. Ja, och den här är heller inte... Alltså den från L.O. Cosmetics kan man ta ut puffen på insidan och få den rent ordentligt. Men skitsamma, jag älskar en bra puff. Och det här är ju kul, det här är inte heller en miniprodukt. Det här är ju någonting där, så det känns nice. Jag tror att den kommer ha funka lika bra, den kommer bara inte hålla lika länge. I love this! Den här gör mig glad, jag har aldrig sett det i en Revolution-kalender innan tror jag. I like it a lot! Gud, att en liten puff gör mig glad hörni. Lucka nummer 8, så har vi lipena. I think. Gud vad svårt att få ut saker den här. Ja, det är en fullstorlek läpppenna också. Visst har inte saken alltid varit fullstorlek eller? Det här är Vibing Pink Nude Lip Liner. Och det är en standard rosa lip liner i en sån här träpenna som jag generellt gillar. Jag gillar vaxigheten och så av en läpppenna med trä. De är alltid mer vaxiga och håller därför mycket, mycket lättare. Det är också mycket lättare att göra riktigt skarpa linjer med en vaxig penna. So that was nice I think. Var det 8 eller? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 är det dags för då. Jag är så svettig. Svettig, svettig. Det här tror jag är mascara. Låt oss se om jag har rätt. Nej, jag hade fel. Det här är alltså matte liquid lipstick i Mauve Berry. Också jättefin, eller? Fin färg. Den här skulle jag gilla på mig, tror jag. Jag är ju inte så big fan av liquid lipsticks längre. Jag är för torr för det. Men det var en väldigt, väldigt fin färg. Vi har fortfarande bara fullstorlekar. Jag kanske ska ta tillbaka alla mina negativa ord. Det här kanske är en bra kalender. Jag kanske ska... Nej, nej, nu är jag på att öppna 12 när vi är på 11. Jag kanske ska ta och hålla käften lite oftare. I lucka 11. Jag tänker för övrigt inte hålla käften. Jag kan inte... Oh! De är jättebra! Det här är deras flytande blush och det här är Super Dewy, heter liksom linen. Och de här är jättebra, vi har fått den i en lite mörkare berry tone.
You got me blushing heter den här färgen. Och det är en jättefin ton. Den här kommer vara så fin på så många människor. Det är sjukt, den här typen av ton, vet, den här kalla maviga grejen, är verkligen höstens färg. Den kommer så många tycka om. Gud vad roligt, okej, okay, I am happy about it. Flytande fullstorlek rouge. Och de här är jättebra. Jag har ångrat mig. Den här kalendern är bra hittills. Lucka nummer 12. Nej, jag hoppade över 10 också. Jag hoppade alltså från 9 förut till 12. Jag pausar den där lite. Jag tar 10 här borta. Ibland hörni. Här har vi de här som vi alltid har fått. Och de är fina. Jag har flera stycken kvar. Det här är highlighten eller? Det här är Dare to Divulge Highlighter. Kolla vilken peachy fin highlighter eller? Den här ska vi behålla. Det är något annorlunda med den här. De kanske har ändrat sig. Gud, den här var jättefin. I'm excited about it. Nu tar vi 12 man då. Men jättefin ju. Oh, bronze cream shadow. Kolla den här färgen. Oh my god. Yes. Kolla. Det här är ingenting som vi har fått tidigare. Jävlar vilken fin färg. Okej, okay, okej. Okay. Älskar att bli motbevisad. Alltså det är det roligaste jag vet. Du vet, jag hatar att ha fel. Men att ta fel på såna här saker som åh, den här är så tråkig. Du vet, det finns ingenting roligare. Det kan inte göra mig gladare än att låta mig ha fel om kalendrar. Åh, åt det här hållet då. Men gud, släpp den. Herre jävla vad de sitter här i. Usa jag så här idag. Jag ber om ursäkt för er som tittar med era barn. Ni får säga till mig att jag är lite galen. Det här är Bombshell Coral i läpppenna. Den är väldigt liten andra vi fick, men den här är betydligt mer, jag skulle kalla den här lite mer roströd i alla fall utan att ha swatchat den. Full size lip liner again. I love that for us. I really do. 14. 14. Fruity. Vilken luring att ge oss något jättelitet i en stor kartong. This is lipstick. We have another lipstick and this is called White Wedding. Oh, it's a very non-white wedding for me. Det här är en väldigt, väldigt fin färg. Den här skulle döda till den här gröna looken jag på mig idag. Jättefin färg. Okej, okay, okej, okay, I like it. Wedding white. Why are you called that? That's a weird name. Jag svär, det är ju så fan slagit slint på mig idag. 15 är det dags för. Nej, nu är det på att slänga kartongen. Jag ska inte göra det, för att i de här typen av kartongerna, alltså som är den här, om jag tar ut dem och slänger iväg dem nu, då kan inte jag stapla den här kalendern med alla andra 1000 kalendrar sen. Så jag måste stoppa tillbaka dem för att den inte ska wiggla hela vägen för fan till 1 december. Matte Liquid Lipstick i Caramel Nude. Och jävla vad det här verkligen är en karamellfärg alltså. Fint liquid lipstick, det här får mig nästan att vilja använda liquid lipstick igen, men alltså är för torr. Det är så jävla crusty. Jag dör. Jag liksom vill... Jag vill dö om jag har det på mig. Här är någonting lite tyngre. 16. Oh. Ingen bronzer. Snälla, ingen bronzer. Snälla, ingen bronzer. Bronzer. Motherfucker. Tomte. Men nej. Det här är Bcation Contour Powder. Man bara, för det första, var det här en contour någonstans? Vems skuggor är så här varma? Berätta det för mig. Och två, varför en bronzer i en kalender? Vi har pratat om det här. Blush, okej. Okay. Highlighter också okej, okay, för du kan använda det på många andra sätt. Och absolut, du kan använda den här som en ögonskugga. Men vi har alla 1000 miljoner miljarder bruna ögonskuggor. We don't need that. Men om det bara är en enda i en hel kalender, då kan jag ursäkta det. 17. Åh, beauty blender. Eller jag menar, det är ju inte en beauty blender. Fan, då ska man lära sig att beauty blender är märket. Det här är en sminksamp. Den ser mjuk ut. Alltså jag är ändå lite förälskad den här puffen. I'm looking forward to trying it. Okej, okay, okej. Okay. Som vanligt lämnar ni alltid i kommentarsfältet vad ni vill se mig testa. För jag kommer ju göra en sån här, ni vet, eller flera såna här, ni vet, testa smink från adventskalendern. Och så fort det blir lite lugnare perioder. Jag vill jättegärna höra vilka produkter ni mest vill se. Lucka nummer 18. 1-8. En pensel. Den är lång i år. Det är största idiotin i hela jävla fucking världen med kalendrarna, alltså. Att vi alltid får minipenslarna. Här är i alla fall en lång, sen vad fan man ska ha den här penseln till. Det undrar jag.
foundation, concealer, I don't know. Men jag gillar inte den här typen av patta. Ja, pattar sa jag nu. Platta penslar. Det här är i och för sig kanske för att applicera typ kontor och sånt med. Kul att det är en lång. Och du. Vilket nummer var vi på? 19 var vi på. Jävlar vilken spinky. Vad fan är det här? Jävlar vad den här var svår. Ah, det är också en pensel. Men snälla. Också, åh, det här är en lite mer mini. Vet du vad, jag har en sån här pensel här nere, kommer jag på nu. Exakt den här från ett tidigare år. Men jag tror att det är en liten. Alltså den är kanske här. Och den här är så bra att göra cut crease med. För den är liten och platt. Det här är liksom den här, fast det är en liten. Förstår ni vad jag menar? Och den är väldigt bra. Så kanske inte egentligen så på det. Jag gillar att vi var tvungna att titta om det var något mer kvar i den. Vad är vi på för nummer? 20! Nu är vi på de 6 sista kartongerna, hörni. Oj! Det här är en av Makeup Revolutions bäst säljande produkter. Om man kommer ut någon gång då. Det är deras Translucent Baking Powder. Den här lilla puder liksom. Det här är minin. Men det är skitmycket produkt i minin ska jag säga. Det här är 10 gram. Den stora tror jag är typ 40 eller något. Alltså det är något vansinnigt stort. Och de här är så populära. Setting powder eller baking powder. Jag använder inte puder tillräckligt mycket för att kunna säga att jag älskar. Men alla säger att de är jättebra. Och det är svårt att hitta bra puder. Så det här tror jag blir glad på. Och det är translucent också så den passar på alla. 21 tar vi nu. Här har vi en penna till, en kajal eller bryn eller något. Det är brow pencil, medium brown brow pencil. Också standarden vi har fått. Men återigen, jag får med att vi från början har fått dem ganska små. Det här är definitivt en fullstorlek också. En standard brynpenna i träpenna i brunt, medium brown. Sure, sure. 22. Då har vi 22, om ni. De här lilla jävla speglarna hörni, är alltså fucking trött på när det kommer till Makeup Revolution alltså. Vad ska jag göra med de här? Varje år har vi samma. Jag tar hellre nagelfil. Vad ska jag göra med den där? 23, här är det något tyngre. Ska jag förlåta dem på nästa lucka nu då? Vi ska se. Jag lovar inget. Jag lovar ingenting. Okej, jag lovar något. Vi har fått en blushpalett. Åh gud vad fin. Det är 4 stycken blusher här, den heter Blush Quad. Okej, okay. I forgive them. This is beautiful! Den är jättefin! Mycket hellre blush än bronzer och sånt i en sminkkalender. Julafton för oss då, vad får vi då? En vaxpenna eller? Brow pencil. Jag tror att det här är deras vaxpenna. Ja precis. Den heter bara brow pencil, men det här är alltså ett vax som man målar på dem och sen formar man brynen. Otroligt populär typ av produkt. Använt mycket, alltså typ Anastasia har liknande och så vidare. Har använt mycket tidigare när jag har frilansat och innan alla så här, du vet, vaxpottar liksom. Finns. Väldigt, pratat om det i 1000 år. Funkar nice. Nu ska vi se vilken ögonskuggspalett vi får. Vi får alltid en ögonskuggspalett i lucka nummer 25. Och det får vi även i år. Är den reloaded eller? Nej, det är en helt egen i år. Oj, vad söt den var. Nu håller jag er tickande va? Kolla vad gullig. Jo men det är en reloader, den heter Pink Prosecco. Okej, den här är jättegullig. Väldigt neutral. Varm, rosa, lite bronsig. Vi har lite bruna, vi har något lite mer rödlila-ish. Jättefin palett som jag tror att jättemånga kommer tycka om. Speciellt då, om, som jag sa tidigare. Att den här kalendern är lite mer för du vet så här nya sminkare. Eller människor som verkligen behöver uppdatera hela sin necessär. Och det här är en jättebra baspalett skulle jag säga. Och de här reloaded då, alltså som varianten av paletterna heter, är generellt väldigt väldigt fin kvalitet. De kostar typ 5 pund eller så annars, om man vill köpa fler färger, de är jättefina. Och med det sagt måste jag säga, alltså jag tar nog tillbaka mitt mest negativa. Det här är en väldigt fin kalender. Det ska bli intressant att se vad den här kostar på svenska marknaden. Som sagt, jag rekommenderar typ inte att köpa från Revolutions hemsida. För att jag fick betala en bra häftig avgift och tull på. Så att den kostade liksom en ganska bra bit över 1000 spänn. När jag väl fick hem den liksom.
Så jag hade väntat, för den kommer komma på de svenska hemsidorna. Och det brukar inte ta slut så här fort. De tar ett ganska stort lager liksom. Så jag hade väntat, så fort den finns någonstans bra så kommer jag att länka den. Men det är en jättefin kalender tycker jag ändå. Jag måste verkligen ta tillbaka mitt tidigare statement. Det här är inte alls dåligt. Så I'm very excited about it. Jag vill jättegärna höra alla era tankar här nedanför. Tack för att ni tittade idag. Glöm inte bort att kika på resten av adventskalendervideorna. Vi börjar komma upp en ganska hög antal adventskalendrar och vi har långt kvar. Så att jag hoppas att ni är taggade på resten av hösten. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi förhoppningsvis i min nästa video.